Välkommen till ett samtal om elden och lågorna i livet med brandmästare, insatsledare Tony Persson i Ängelholms brandförsvar. Du har 27 år av erfarenhet av stora och små lågor. Jajamensan. Jag blev anställd här i augusti 1988. Fantastiskt. Ja. Hur har du utvecklat sig tycker du sedan dess? Har du liksom flammat upp mer eller? Jag kan se en stor skillnad på räddningstjänsten. Både på larm och utanför larm. Mm. Absolut. Och vad är skillnad? Ja, om man börjar på stationen, om man backar 27-28 år tillbaka, då hade man arbetsuppgifter typ så här på morgonen att man skulle givetvis kolla man brandbilen så att den var okej och så en liten timme där. Men så kunde det vara att man skulle kanske måla en dörr eller man skulle städa någonstans eller mecka någon bil eller svetsa någonting eller så. Det blir mindre och mindre på det hållet, så kan man säga. Ni jobbar mer med utbildning, mer med professionalitet? Ja, så är det. Vi jobbar mer utåtriktat idag mot samhället med kurser för skolor och företag och daghem, sjukhus. Ja. Och det har lett till mindre bränder i samhället, eller? Alltså, om man skulle kunna mäta det så är det nog så, ja, absolut. Jag uppfattar det så åtminstone och jag tror att det är så. Att det här förebyggande arbetet ger resultat på sikt. Som till exempel backar man 30 år tillbaka så hade vi ju jag kan inte säga exakt men säg att vi hade en 5-7 ladugårdsbränder varje år i räddningstjänsten i Ängelholm kanske. Mm. Och sen blev det kanske 2-3 varje år och nu är det kanske inte mer än en varje år. Mm. Så då kan man ju se alltså, om man tar det på ett sånt ställe. Mm. Så att när larmet går här nu då, pang, om jag ringer 112, jag larmar ut dig. Vad händer i din kropp? Berätta liksom, är det som en stridspilot som är på jakt eller vad? Alltså, ett så måste man bara bilda sig en uppfattning om vad som har hänt innan man sticker iväg. Så att jag kan välja rätt fordon här i vagnhallen. Och kanske rätt färdriktning ifall det skulle vara någon kemolycka till exempel och så. Och sen, oftast har vi ett litet snack innan vi sticker iväg. Är det en brand i lägenhet så säger vi kanske så här. Ja, är det läge så tar vi kanske ventilationsfläkt. Eller vi tar, vad ska man säga, kaffs eller något liknande som ett släcksystem. Mm. Mm. Och sen, ut genom portarna. Ja, så är det. Vad händer liksom? Är du fokuserad? Eller vad? Ja, oerhört. Alltså det är ju så här att det är många man ska bemöta. Ett ska vi bemöta oss själva. Mm. Så att vi får en bra organisation alltså på olycksplatsen. Sen möter jag andra människor som är i nöd, oftast ju, som ska ge mig lite information så gott det går. Alltså det kanske är en lägenhetsbrand med folk inne. Mm. Och då bemöter jag en anhörig där som ska försöka förklara det på ett vettigt vis till mig. Mm. Och det är inte så lätt. Mm. Och så ska man ta ställning till hur man ska gå tillväga utan att förstöra för oss själva. Jag tänker på vår egen arbetsmiljö så att man är rädd om varandra. Hur är det att komma ut i de här stunderna? Därför att de har levt ett helt liv och så står huset i lågor eller anhöriga ligger i krossad bil. Blir man psykolog också liksom? Ja, lite grann. Inledningsvis så tänker man inte så mycket på det just när larmet går. Då försöker man lösa sin uppgift. Men sen så småningom så, alltså när det har lugnat ner sig, ja, då måste man bemöta de drabbade så att säga. Och då är det ju ett efterspel. De har kanske inget hus och hem att bo i. Då måste det ordnas på kvällen. Antingen de ska bo hos någon kanske anhörig eller de ska in på ett hotell och de har kanske barn och de är ledsna och så. Så att det är en efterbit där ju. Mm. Och sen ska man försöka förklara för dem att alla deras saker kanske är förstörda och att de behöver kanske hjälp med någon slags socialt stöd där på kvällen eller på natten. Kan du lägga det här ifrån dig sen eller bär du med dig de här grejerna när du kommer hem liksom som skräckfilmer i? Alltså på de 27 åren det är absolut larm som hänger kvar. För mig är det så i alla fall. Oftast kan man lägga det åt sidan för man kan ju tänka så här att
ja, det har hänt en olycka. Men när vi blir larmade så gör vi så gott vi kan för att hjälpa den som är i nöd. Och sen har vi då lyckats på ett bra vis. Ibland så är det ju riktigt, alltså då blir man glad att man har lyckats väldigt bra. Men visst, det är ju larm som slutar olyckligt och det är klart att det hänger på en, absolut. Mm. Mm. Och att rädda ett liv, det är ju ganska få förunnat. Vi sitter framför datorskärmar och fest eller... Att liksom få vara hjälte, att få vara superhjälte för en dag. Yeah. Hur känns det? Är det en kick? Hur länge finns det kvar i det, liksom, den här adrenalinet? Alltså, man kan ju säga, det är ju relativt, vad ska man säga, det är ju inte jätteofta man går in i ett hus och räddar någon och bär ut någon ur lågorna. Mm. Men det har ju inträffat, jag har ju själv en historia där jag liksom, vi var hela räddningstjänsten, inte hela räddningstjänsten men hela delar av utryckningspersonalen, och det var tre personer inne i en lägenhet här i Ängelholm. Mm. Ganska många år sedan det inträffade. Men där fanns tre medvetslösa personer inne i huset, och det var mamma och en pojke och en flicka. De var runt 4 och 7 år. Uff. Och då lyckades vi rädda livet på dem där, så kan man säga. Mm. Och sen så står jag i färgaffären i Ängelholm, ja, vad ska man säga, 10 år senare, och så känner jag igen den här mamman lite grann, för hon pratar konstigt, hon pratar genom en sond. Mm. Och då är jag tvungen att fråga henne i kön, liksom, ursäkta, men har du varit med om en olycka här? Eller, jag börjar med att fråga om hon hade bott på Kultorp. Mm. Ja, och sen så, eller har jag frågat var hon bodde? Och sen så svarade hon att hon hade varit med om den här olyckan. Så då var vi med och tog ut det. Liksom. Då dyker ju känslorna upp igen, så att säga. Ja. Fantastiskt. Så lite så. Så det kan ju haka på, absolut. Har du fler sådana minnen av... Ja, alltså det kan man ju säga. Det är ju relativt god, även om det var men för de här familjen på olika vis. Va? Det finns ju både att man kan skada sig rent fysiskt, ja. Mm. Alltså man kan bränna sig och så. Men sen är det ju inne i ens knopp. Man ska liksom ta hand om det också. Det är ju inte så lätt antagligen. Vad är det värsta som du har? Du liksom, har du hänt dig någonting? Någon riktig olycka? Alltså, i tjänsten? I tjänsten? Mm. Nej, inte. Jag har inte varit med om där någon brandman har kommit till olycka så jättemycket. Men däremot så har vi haft... Vi hade två killar som skulle köra med tankbil och... Fick punktering på ett däck. Mm. Och då slår tankbilen runt på motorvägen ner i diket och rullar under flera varv. Varav den ene brandmannen då trillar ur. Och visst, de klarar livet, men de har ju också... Alltså, de tänker säkert ofta på det här, att vad som kunde hända egentligen. Så att, ja. Så att när brandmän skadar sig, är det liksom... Är det i husen eller på väg till husen eller... Mm. Vad är största riskzonerna som alltså, i ditt jobb? In i husen är ju en sak när man rökdyker, så det är väldigt mörkt, man ser ingenting, det är varmt och så, det är absolut en risk. Men jag kan se en lika stor risk i när man är på hög höjd och man ska göra en håltagning i taket för att släppa ut lite brandgaser och så. Man är kanske uppe på tredje våningen och man står med motorsåg och det kanske regnar och det är mörkt och... Det är ingen lätt uppgift. Absolut inte. En väldigt stor risk, tycker jag. Mm. Och när du kommer ut där i natten, du kör i bilen, pratar om det. Mm. Är det liksom tyst och fokuserat? Och vad är stämningen där? Är det som när man ska in på ishockeyrinken? Ja, men lite så är det. Man koncentrerar sig på att liksom lösa uppgiften. Man kanske... Ja, vad ska man säga? Man kan... Man pratar i bilen om... hur man kan gå tillväga, olika metoder, olika taktiker. Grovslang, smalslang, fläktar, rökventilation. Ja, lite blandade trick som vi har med oss som man har tränat på som man kan ta. Givetvis är det liv som man ska rädda. Det är ju det som är det viktigaste. Mm. Sen kommer egendom efter det ju. Sätter igång adrenalin, för man är vanligare, man är trött ibland och ibland är man liksom lite förkyld och ibland är man... Får ni en extra kick där? Ja, men det svarar jag absolut ja på. Så är det. Så något som hjälper en både alltså,
Jag säger inte att man blir starkare, men alltså det är precis som att man känner inte efter. Mm. Om man arbetar länge på ett larm så är det ju nästan att man får säga till någon gubbe eller tjej att nu pausar vi ett tag. Liksom, för nu har du kanske använt 2 tryckluftsapparater. Nu får du ta lite dricka och så. Mm. För de har kanske kämpat igen 2 timmar. Liksom, och, mm. Så, visst, jag tror man blir hjälpt av det. Och det här med flow, det pratar man om. Man kan komma till flow i vissa yrken, i vissa stunder. Yeah. Är det någonting som är att ni flyter in i det, liksom det här tillståndet av där svårighetsgraden och passionen och allting möts liksom i en knivskarp horisontlinje? Ja, men så skulle det nog kunna vara. För man kan säga allt som händer i samhället. Flygolycka, tågolycka, bilolycka med stora fordon, mindre fordon, industrier, tunnlar, garage, hissar, alla konstiga händelser. Och då förväntar sig folk att vi ska liksom hjälpa till. Och vi försöker vara övade och tränade på det mesta. Men... Och då kommer vi in i någon slags, kan man säga, hjälparroll där. Och det är klart man hakar på det flowet där, ja, absolut. Och du, hur kommer det sig att du från början blev brandman? Oh, det är en lång historia. Ska vi se... När jag var yngre så tänkte jag inte alls på att jag blev brandman. Då skulle jag bli slöjdlärare. Det var mitt mål. Men sen jobbade jag på ett Helsingborgsföretag i 5 år. Då jobbade jag med en kille där som sökte ett Helsingborgs brandförsvar. Och medan han hade sin uppsägningstid så pratade vi om detta. Och det var nog första gången jag kom i kontakt med detta. Och sen ganska tidigt skede därefter så fanns det... behov i Ängelholm efter heltidsbrandmän. Mm. För det fanns en regeländring på den tiden från 4 brandmän till 5 brandmän för att man skulle kunna rökdyka på ett lagligt vis, så kan man säga. Mm. Och då skulle man anställa 5 här i Ängelholm. Jag bodde här ett stenkast härifrån och då sökte jag på den vägen. Är det. Du har ett hus, din familj. Har du barn? Och... Jag har fru och så har vi ett barn som är 21. Mm. Ingen blivande brand. Min son? Ja. Vi har pratat om det någon gång, men han jobbar med annat. Så att, jag tror inte han hamnar på brandstationen. Det tror jag inte i alla fall. Nej. Men det visst, han kanske ändrar sig. Att bo så här nära som du gör, blir det nästan som ett familjeföretag. Alltså att det blir mer än bara stämpla in. Ja, men det kan nog vara så. Ett, man kan ju träffa... Alltså de man har hjälpt ute i samhället dagen innan kan man ju möta på stan liksom. Mm. Så att det är klart att man kommer nära varandra. Och samma om det har hänt någonting och man är sugen på att köra upp på brandstationen dagen efter en olycka eller så kan man ju köra upp och ta en kopp kaffe och så här och få lite snack kring det så att man får lite hjälp där. Även om vi har organiserad hjälp liksom när det väl händer så kan man ändå ta det här impulsiva. Mm. Liksom ta lite snack ändå. Så visst, det blir det som en familj. Ja. Och Ängelholm, den här lilla mysiga orten. Är det, då har vi räknat ut innan att du har varit på ungefär kanske 2700 larm. Mm. Runt om på alla gatorna. Mm. Hur, liksom, för i vanliga fall man går på en promenad med sin hund eller man är ute med barnvagn och sådär. Men man känner ju inte riktigt in staden. Nej. Du har liksom haft action i nästan varenda gathörn. Berätta, hur är det att ha omfamnat en stad? Ja, det är nog så. Var man än kör i Ängelholms kommun, om man är ute och kör med sin familj eller man går. När man väl börjar tänka tanken om räddningstjänst och vilka larm man har varit med på, så tror jag att det går inte många hundra meter eller kilometer får man... kan säga, ja, här har jag varit någon gång i den här korsningen eller detta huset eller på stranden eller på någon bondgård eller någonting. Så absolut på många ställen man som dyker upp framför en. Det är inget man springer och tänker på i den bemärkelsen, men skulle man tänka så dyker det upp ganska ofta. Platser. De största olyckorna här i Ängelholm, vilka har de varit? Ja, så backar man innan jag började, så givetvis flygolyckan som många äldre i Ängelholm känner till. Mm. Och sen strax innan vi själv började här. Vad var det som hände då? På flygolyckan? Ja.
Ja, det var ju ett passagerarplan som landade utanför landningsbanan ute i Barkåkra. Ju. Där är x antal döda, jag kommer inte ihåg exakt. 20-30-tal säger jag, men det kan vara lite fel också. Men, och sen efter det, stora händelser för Ängelholm, det är ju när hela ishallen var ner. Ju. Början på 80-talet där tror jag, och jag började 88. Så det var ingen, men jag har ju många arbetskamrater som har varit med på den här ishallsbranden. Det är ju en stor händelse för Ängelholm. Ja. Mm. Sen är det industribränder och så som har varit lite grann. Och, ja. Men på dina 27 år, är det något som sticker ut? Så här, något riktigt traumatiskt? Ja, alltså, man kan ju säga, det behöver inte vara stort för att det ska ju påverka. Det kan vara det lilla. Mm. Jag säger ett exempel. Man kommer fram till en trafikolycka och i diket så sitter någon anhörig och håller i någon som är avliden. Mm. Alltså det är känslor. Så skulle man kunna säga. Mm. Det är liksom, de förstår ju det. Det svider i själen. Ja. Så skulle man... Mm. Och då behöver det inte vara någon stor grej. Så att... Och att vara brandman, man säger brandman, men det är ännu mer olyckor än det bränder som jag åker på. Mm, ja, om man skulle peka på det så är det det. Det tror jag. Ja. Hur är det då? För jag menar, det mm. Jag tänker någon som vill bli brandman. Man tänker på brandsprutan och liksom in med huvudet för rökdykert huvud. Ja. Men sen är det en helt annan sida av myntet. Ja, absolut. Det finns ju stora bränder och små bränder också. Så det är ju en del ju som man ska vara övad och träna på, och sen så är det här med olyckorna som man kan inte göra så mycket då. Vad sa du? Man kan inte göra så mycket, men när olyckan eller en bil och någon har dött eller något har hänt. Ja, men alltså det är klart man kan göra mycket. Absolut. Det är ju liksom sjukvården pratar om den här gyllene timmen, alltså allt från att olyckan har hänt, man plockar ur en person och något skadat fordon, lastar dem i ambulans, kör till sjukhuset och ligger på operationsbordet inom en timme. Mm. Det är absolut ett mål för sjukvården och räddningstjänsten där tillsammans. Mm. Och det övar man och tränar på. Det finns ju olika taktiker när man ska ta ut en person och fordon. Är det brådskande eller vi kan ta det lite lugnt? Mm. Det är något man diskuterar på olycksplatsen. Så att, Hur tror du att det kommer utveckla sig framöver? Trafiken, det blir självkörande bilar och husen, de blir allt mer brandsäkra. Ja, det blir de ju. Alltså backar man i tid så var det ju brandgator i stora städer med trädalléer rakt igenom och förhindra att hela stadsdelen brann upp, och sen blev det bättre byggnationer med tegelmurar mellan husen och olika kvarter. Men idag har vi ju brandceller i varje lägenhet, så att förhoppningsvis så minskar vi bränderna och de blir mindre. Men jag är helt övertygad om att de här stora bränderna dyker ändå alltid upp. Mm. När man minst anar det så står det en industribyggnad i ljusan låga av olika anledningar. Liksom. Så att, och allt kan vi inte förebygga bort, det tror jag inte. Mm. Blixten, den kommer. Yeah. Den har vi inte lyckats tämja än. Nej. Sätter den eld på mycket saker ute i... Jag kan inte säga mycket, men det absolut orsakar den utryckningar varje år. Det gör det. Allt från att kontakterna flyger ut i hela huset till att det börjar brinna på vindar eller på sidoutrymme och så. Så att den ställer till det. Och även ute i naturen. Unga människor som skulle bli brandman, vad ger du för tips till dem? Liksom? Vad är det som krävs? Alltså idag, det är ju annorlunda idag. När jag blev brandman så kunde man ju söka till räddningstjänsten på sitt gymnasiebetyg. Och sin bakgrund också givetvis. Och kunna bli anställd på det. Men i framtid så är det att man måste gå gymnasium. Mm. Och sen måste man gå en SMO-utbildning som heter skydd mot olyckor. Det är på en eftergymnasial tvåårig utbildning. Vad tror du krävs? Jag tänker, vad är det för inneboende egenskaper man måste ha som människa? Liksom? Ja, alltså man ska ju... Som brandman ska man ju vara väldigt bemötande, det tror jag.
och ha stor förståelse. Och kan du få ihop ödmjukheten och så där, så är det ju en bra stomme. Sen är det fysik lite grann också. Det kan man inte sticka in och stol med. Det är ju ett tungt jobb ibland. Och, ja, höga höjder. Man ska lyfta lite och man ska kunna ta hand om sig själv. Mm. Så att det är en kombination av både lite fysik och lite, ja, lite allmänbildning kan man väl säga. Liksom ha förståelse för både teknik och taktik. Så att, Och de tre bästa grejerna med att vara brandman? Ja, jag får ju se mina kamrater. Ja. Det är väl det bästa. Mm. Det näst bästa är ju att man hjälper folk som är alltså som har kommit i en olyckssituation. Och när man väl har hjälpt någon och man kanske får en krav när man kör därifrån. Alltså det väger upp ganska mycket. Så får man ju säga det. Och sen vill du ha en sak till. Det finns. Måste ju vara lönen alltså, då. Nej, tyvärr är det inte så. Det är inte så, det tror jag inte. Men om man skulle ta en sak till, det är att man träffar mycket människor ute i samhället som man kan hjälpa och prata. Många är intresserade. Alltså, kör vi ut på en julskyltning och står på stan, så är det många ungdomar som kommer fram och frågar liksom. Mm. Ja, allt möjligt. Och det är ju ett härligt sätt att träffa folk på, det kan man ju säga. För jag tror att de ser upp till räddningstjänsten. När du är på en fest eller sådär, hur finns det några fördomar liksom? Du säger du brandman. Ja. Alltså, ja, många frågor kommer. Men det är så här att hade du varit på fest med mig, så hade du inte fått många svar. För att jag brukar säga återkom på måndag och fråga samma fråga. Men de kan ju ha en förutfattad mening att det alltid liksom är stora olyckor och mycket, ja, hemska saker man får se. Men det är ju inte bara det ju, så att. Och sen kan de ha en förutfattad mening som liksom vad vi gör på brandstationen. Och det är kanske något gammalt som sitter i att man kanske inte gjorde så mycket på brandstationen förr i tiden, om vi backar 50 år tillbaka. Jag vet inte, men idag så är ju dagen fullspäckad med att förbereda utbildning. Vi förbereder oss själv för alla de olyckorna som vi har pratat om, med flygolyckor, tågolyckor, bussar, bilar, lastbilar, industrier. Vi ska ju vara övade och tränade för det ju, så att det kräver ju ganska, inte ganska, det kräver mycket. Både av de som är instruktörer och de som ska ta emot. För oftast så utbildar vi oss själva som instruktörer. Ja. Mm. När jag går hem nu idag då? Ja. Till mina fyra små barn. Vad ska jag liksom tänka på? Vad är de tre viktigaste grejerna för att huset inte ska stå i ljus och låga ikväll? Alltså det allra viktigaste för dig är att du har brandvarnare. Mm. Det är det allra, en fungerande. Mm. Och har du flera våningar så ska du ha mer än en brandvarnare, säger jag. Och jag själv har ju alla sovrummen vi har där hemma. Det är det viktigaste. Det viktigaste är att komma ut. Mm. Och har man sen utrustning för att släcka branden, så är det ju absolut bra ju, en brandsläckare. Då behöver man inte ringa er. Jo, det ska man alltid göra. Man ska alltid ringa 112 när det händer någonting. Även om man har lyckats släcka branden själv, så ska man ringa och då kan man få lite tips och råd och vad man bör tänka på och lite så. Och den tredje grejen, för att inget ska inträffa. För att inget ska inträffa? Ja, det är ordning och reda på allting liksom, och vara lite vaksam med det här med ljus och kaffekokare och hur man liksom har det runt sitt hus, både ute och invändigt. Så tror jag det underlättar för att det inte ska bli brand. Då känner jag mig trygg. Ja, absolut. Tack för ett gott samtal. Tack snälla. Tack så mycket. Tack för hjälpen.